Äntligen kan jag säga välkomna tillbaka till The Gambling Cabin och Unibets Champions League-magasin. Vi har väntat, vi har haft ångest för den här våren när vi gick emot Real Madrid. Men nu får vi en ny chans att gå emot Real Madrid kanske. Nej, men vi får en ny chans, en ny säsong, och det är ju så otroligt kul här med gruppspelet. När det är så mycket matcher, man hittar ofta fina odds, och det är klart att vi kör både magasinet, vi kommer köra dubbla magasin, tisdagsmatcherna och onsdagsmatcherna i två olika magasin, och vi kommer streama på tisdagar varje Champions League-runda på twitch.tv/thegamblingcabin, så att det är bara att haka på, ha kul, och vi gillar inte våra spel, så är det bara att köpa chips och dippen och njuta när det plingar emot, så att det blir riktigt, riktigt kul. Hur är läget? Jag har med mig Adam Pärleroth, David Neves. Ja, vad fint. Det var överpeppad, förlåt. Det är en hektisk period. Igår satt man här och var tennisexpert, och på förmiddagen igår var man travexpert, och nu hemma ska man vara Champions League-expert helt plötsligt. Det är tätt mellan givarna. Ja, ja, men det är ju det. Det smäller mycket nu och så vidare. Det är verkligen så att jag efter den här helgen med Premier League och sånt, så det var sätta sig i den här pluggstolen och intensiv. För det smäller liksom direkt här med Champions League. Det är inte få matcher heller. Så att, nej, det som är värt att ta med sig nu, det är ju att de spelar alltså den här veckan. Och så ligorna till helgen, och sen så är det Champions League nästa vecka igen. Det har ju aldrig hänt tidigare i gruppspelet att de spelar vecka vecka. Mm. Så att det är en ny situation. Och de bästa klubbarna är vana vid vecka vecka på våren när det är kvartsfinal och sånt. Men de sämre klubbarna som kanske inte är lika breda, de kommer nog straffa ut sig lite mer, tror jag. Med vecka vecka och ligor emellan som de inte är vana vid. Så att, det är en intressant aspekt. Mm. Och det beror såklart på att det är VM här. EM. November, december. Så det blir, de ska färdigspela 2-3 november, tror jag det är, de ska vara klara med gruppspelet. Det är ju en månad och 10 dagar tidigare normalt. Precis så. Och det är som vanligt, som vi säger nu för tiden, att det är två tidiga matcher varje dag. Och det tycker jag ju är riktigt kul att det delas upp. Jag skulle kunna tänka mig till och med att de körde 4-4, men nu kör de två matcher klockan 18.45. De kör sex matcher 21.00. Jag skulle kunna tänka mig en match 16, en sån här östmatch. Typ Rubin Kazan spelar sina hemmamatcher då, eller Zenit Sankt Petersburg, blir inte de med för att det är ryska lag, men en och så två och så då fem på kvällen, det är perfekt. Men vi nöjda så här. Ja, men exakt. Vad hette det här laget som var borta i liksom Indien nästan liksom? Vad fasen som var med? Det var Karabach. Eller var det Baku? Ja. Var det Karabach? Ja, det kanske var. Jag tror att Kazan är den. Jag vet ju att Sporting mötte ju Kazan i något gruppspel i Europa League, och det var ju till en Europarekord i avstånd. Ja. Någon klubb. Det var ju från Lissabon till Kazan. Ja. Nej, precis. Det är liksom då var det tidiga matcher. Det är alltid kul. En sån vintermatch liksom. Alla portugiser har vantar på sig och långbyxor. Nej, men det är i alla fall, det kommer vara i första matchen är två matcher tidigt. Det är Dinamo Zagreb mot Chelsea och Borussia Dortmund mot FCK. Och vi börjar väl där med Adams Chelsea som åker till Kroatien och möter Dinamo Zagreb. Hur känns det nu, Adam? Det blir lite vinster trots ett knackigt spel. Alltså, jag vet inte varför vi alltid lyckas pricka in med magasinen när Chelsea är skit. Så jag sitter här och gnäller bara hela tiden. Men det känns inte bra. Det kan man inte säga. Nej. Han har köpt spelare för 2 miljarder pund eller 3 miljarder pund. Ja, det är helt sjukt. Alltså. Han har ju varit två enda spelare. Och så tittar man vad de har fått. Så känns det som att de har fått ingenting. Alltså, jag gillar Koulibaly. Ja, men såklart. Utöver det så Kukureya är väl överprisad. Även om jag tror han kommer bli bra. Väldigt nyttig liksom. Men sen nu då Aubameyang också. Snacka om panikdrag. Mm. Ja, och, det där var den där Aubameyang-värvningen var lite överraskande, måste man ändå säga.
Han var väl förhållandevis billig. Om vi pratar panikdrag. Uniteds värmningar hittar Casemiro, en 30-årig gubbe, för typ så här 600 det... miljoner. Och sen så Antony dyrast i hela Premier League liksom dagen innan första säsongen. Eller samma dag. Men förhållandevis billig kan man säga. Men alltså Arsenal släppte ju alltså Aubameyang gratis. De släppte honom bara för att han hade väl så dyr lön och vägrade spela då för Arteta. Ja. Och gick till Barcelona, såldes för 150 miljoner plus Alonso. Så att Barca gjorde fina affärer där och han gjorde ingen jättedålig vår i Barca för mig. Så att den bästa affären här gjorde väl i alla fall Barcelona, måste man säga. Plusade 150 miljoner. Jag tror ändå det. Det är ju många som så här, snackar ner Alonso liksom. Mm. Men fan, alltså, även Chelsea-fans, jättemånga som snackar ner honom liksom. Mm. Men han har gjort en jättekarriär i Chelsea. Jag förstår inte riktigt det där. Gick han verkligen, var inte han en separat deal då? För att jag läste att han inte ingick i den dealen. Det kan jag tolkar det som att han ingick. Jag vet faktiskt inte riktigt. Oavsett. Jag läste det någonstans. Inte exakt i detalj. Men, och det var ju det här, vi har ju snackat om det lite tidigare i andra sammanhang på stream och så vidare, men Chelsea har ju, det är lite det här, nästan det här mittfältsproblem skulle man säga. Kovacic har inte fått spela, de har kastat in Loftus-Cheek där, de har kastat in han supergubben från Palace, vad heter han som var spelare? Gallagher, ja. Och bredvid då Jorginho. Och det är ju de här skadorna då på att Kovacic har varit out. Och framförallt då Kanté, att han blir skadad efter att ha varit super, super bra mot Spurs då. Och det känns som att just den balansen när Chelsea lyckas äga mittfältet, då är de så fruktansvärt bra ibland. Men de har ju fått sina poäng. De ligger 5 poäng efter i ligan bara. Och så att man ska inte... Det kan vända när som helst, kan vi säga. Men David har en liten idé här och har en liten tanke om den här matchen. Det tycker jag var en väldigt spännande grej. Mm. Jag fick gräva lite här på förmiddagen och hittade lite intressanta grejer. Dinamo Zagreb har ju släppt in mål i varje match i ligan. Vilket sedan är bra, men ändå vunnit, jag tror de har vunnit 7 av 8. Och det är ju, säger ju någonting. Och jag kollade upp tränarens statistik lite grann där. Han har alltså, skrev ner det här, han har alltså ett snitt på 2,88 i karriären och 3,13 med Zagreb. Vilket är ganska mycket liksom. Mm. Och ja, med Tuchel med sin fotboll. Och adderar man då att oddset på övern har gått upp lite grann sen släpp, så tror jag nog att den ska klickas tillbaka lite grann. Så jag tror det är lite högt på över, helt enkelt. Och det har varit lite Chelseas problem också, att det har inte sett så bra ut bakåt efter de här avbräcken då. Nej, det har det faktiskt inte gjort. Och jag ser exakt... Men du har haft lite problem med... Nej, alltså den gubben, vad har hänt med han? Nej, men alltså bara snabbt. Alltså, vad är det som pågår? Alltså, han har ju 2 misstag per match nu. Det är inga små misstag. Mm. Och han blir ju räddad av ett helt sinnessjukt valbeslut här nu senast också mot West Ham. När han redan hade gjort en tavla i den matchen. Mm. Jag vet inte. Alltså, efter afrikanska som han vann tänkte man nu går han att bli bäst i världen. Liksom. Han har blivit helt klappkast. Det är liksom, jag är inne på att rulla in Kepa nu alltså. Ja, det är dags. Dyr målvaktsbänk med Kepa. Ja, rulla in Kepa snart. Alltså, ge gubben en sista chans. För att, men de är ute och cyklar och hänger tvätt i varenda situation helt plötsligt. Men det jag skulle säga var att precis när du sa det här med övern här, att det står här att Aubameyang åker med till Kroatien. Sen om det är bra eller dåligt. Det måste vara bra, för jag vill inte förlita mig på att Sterling ska ha mål. Nej, tiltande kille när man liksom hänger in linorna på honom och han ska sätta dit den och behöver liksom 2 expekter för att göra ett halvt mål, känns det som. Mm. Och alltså när han är på humör, det verkar vara en sån gubbe liksom. Han är ju en superstjärna såklart liksom, men kanske tycker han tycker lite väl högt om sig själv på något sätt då. Ja, nej, men alltså det, alltså faller det väl ut och han är supertiltad på Arsenal liksom och ska ge igen.
Då kan det ju bli jättebra, det är ju ingen som vet liksom. Men... upp till Tuchel, upp till Oba. Men vi spelar över 2,75 helt enkelt i den här matchen. Med alla de här faktorerna. Tyckte jag var kul just att Zagreb verkar ju piska framåt. Och det var ju även om att det bodde där i nu vart det 1-0 första matchen. Men det var mycket chanser. 4-0 i första, va? Ja. Det vart... 4-0 tror jag då. 1-0 till Bode första vart det ju. Alltså 4-0 i andra. Nej, utan det var ju 2-1, va? De gjorde två snabba och sen Bode var ju klart bättre i den matchen än på bortaplan, tycker jag, fram till förlängningen då. Och sen så det stod ju 2-0 tidigt, så det blev ju lite så att Zagreb skulle börja försvara sig och så vidare. Lyckades inte med det här, utan Bode skapa massor med chanser, skulle kanske gjort 2-2 också. Sen gör de Okay. Två mål i förlängningen. Precis, 4-1 blev det efter förlängning. Precis. Men jag gillar det spelet och kanske till och med tanke på den matchen mot just Bode att Chelsea kanske är för bra för det här Zagreb-laget, att man skulle kolla på någon minus 1 sen. Men övern blir draget där och vi går till nummer 2, Borussia Dortmund mot FCK Köpenhamn. FC Köpenhamn, FCK Köpenhamn. Vad har ni för tankar om detta tyska lag den här säsongen? Förlorat. Världens bästa anfallare, ska vi kalla honom det? Ja, ni vet som han kokar. Ja, men han har allt den här gubben alltså. Jag tror han gör 50 mål i år i Premier League. Men de ersätter ju han med Red Bull supergubbe. Allaire var det väl? Ajax. Han med, men de tog väl in Adjemi, va? Gjorde de inte det? Jag fattar inte den grejen med Allaire. Alltså, de tog in honom, tog en medical och sen så kom det ut, vad var det, några veckor sen att han hade cancer. Eller visste de om det? Det kan de inte ha vetat om. Ja, det har jag inte hört. Fy fan. Så han är out då, eller? Ja. Jag undrar om inte... Ja, det har jag helt missat med, men jag undrar om inte Adjemi... Allaire vann väl skytteligan i Champions League förra året. I varje fall så han gjorde väl så här, men 9 mål eller vad han gjorde. Han gjorde många mål tidigt i turneringen. Sen så åkte Ajax ut mot Benfica i åttondelen. Men ja, han var väl lite ersättare för Haaland och sen så kom det att han hade fått testikelcancer, tror jag det var. Okej, okay, ja. Adeyemi out också troligtvis. Tveksam står den här. Sen har de har ju ett fint lag. Såklart Dortmund och ska ju vara stora favoriter mot danskarna med bland annat våran egen Claesson där då. Känns inte lite lågt på Dortmund? Ja, men Dortmund förra året, det är min referenspunkt. Och då hade de ändå Haaland i laget liksom. Och torska mot Sporting borta och åkte ur den gruppen som var rätt svag grupp med Ajax, Sporting. Och så var det väl en slagpåse där som var fjärde laget. Ja, det var ju Besiktas, va? Ja, precis. De har väl turneringens sämsta lag. Mm. Och jag menar, att inte gå vidare i den gruppen och göra så pass svaga resultat som man gjorde med Haaland. Nu har det ju hänt andra saker. De har säkert förstärkt på andra positioner. Men det var ingen styrkedemonstration senast i alla fall. Nu har jag inte sett dem så mycket i år, så jag kan inte säga så mycket. Men jag väger in den aspekten tungt, att de var sämre förra året, helt klart. De har ju gått ganska bra i ligan ändå, måste man säga. Två ligan, va? Ja, de har ju faktiskt bara en förlust i ligan, men mycket 1-0 vinster och ja, jag vet inte, det kanske är svårt att sätta fingret på det här, men jag tycker att i Champions League, trots att det är hemmaplan och allt möjligt, så är lite inne på att det kanske är pluslina som är aktuell om något. För att för jag tror bara att liksom, ja, det är klart att att de ska vara jättefavoriter. Men hur mycket bättre är liksom Köpenhamn än, låt säga, Hammarby då, som, eller vilka är bäst i Sverige just nu? Djurgården kanske, Häcken. Alltså man med FF är bara en referenspunkt. Ja, har ändå spelat i Champions League 3 gånger. Här på sista 7-8 åren. Det måste ju ändå vara referenspunkten. Och Malmö slår ut. Malmö var ju drawn och bett. Jämna odds borta mot Köpenhamn och spelade, var det Europa League-gruppspel de spelade? Och jag fattade ingenting att det var jämna odds för Malmö på bortaplan.
tror det var så att det var jämna odds. Jag kan minnas fel, jag vill lägga i det brasklappen. Jag tror det var jämna odds och Malmö var klart bättre än Köpenhamn. Det här är några år sedan. Mm. Det är väl den närmaste referenspunkten jag kommer. För jag känner ju, alltså hade det varit Malmö som åkte till Dortmund, då hade det känts som att de åker på jättedängen liksom. Så är det. Men Köpenhamn är ändå liksom Andreas Cornelis, det hade varit en värvning som Malmö inte hade haft råd med, så att det är ändå bra fotbollsspelare. De slog ut Trabzonspor eller de heter, och plockade deras liksom striker efter de har slagit ut dem. Ja, precis. Precis vad de gjorde. Nej, jag, för mig är den här matchen jättesvår. Det ska bli kul att se FCK i och det kanske är så att de är för kalla, bara att det inte riktigt att de inte håller för Champions League, men för dålig koll känner jag för att kunna. Nej, men jag vet inte, med alla de här avbräcken, sen har ju Dortmund ett lag med bredd liksom och så vidare. Det är Hazard, det är Reus, det är Bellingham etc. Så att det är klart att de ja. Nej, jag ju mer jag funderar på det, desto osäkrare blir jag. Så jag kommer passa den här matchen helt enkelt. Är det okej om vi gör det eller? Ja, jag säger inte emot. Jag passar gärna. Jag har ett klick redan på en av de tidiga matcherna, så kan man köra den här på second screen. Vi bestämmer oss för att passa matchen och går vidare till 21-matcherna. Den första matchen är då Benfica mot Maccabi Haifa. Ja, jag har slängt upp ett spel här på hemsidan på den här matchen från Unibet redan. Vad är det för spel? Det är över i avslut för Benfica. Medan oddsen på raka har ju gått rätt ner och alla handikapp och sådär. Benfica har ju blivit väldigt nerspelade. Men det har inte avslutslinjerna blivit, och den ligger väldigt, väldigt lågt. Och de här spelen har ju gått oerhört bra tidigare på Champions League, och jag är övertygad om att det kommer göra det i år också. Den har inte tänkt med i droppen på Benfica alls alltså. Nej, exakt. Så att den ligger 5 avslut lägre än Benficas snitt hittills i år. Nu är det ju bara 5 matcher. Sen ska vi också då ha med oss att det här Haifa, det är inget lag som parkerar bussen, i alla fall inte gjort hittills, utan de verkligen bara kör. Och jag tror att Benfica vinner matchen enkelt. Jag tror att det kommer bli ett bombardemang, tror jag det kommer bli, mot Haifas mål. Sen oddsen på de raka är ju nerspelare. Det kanske du får ta ner mer om det är spelvärt på Benfica eller inte. Ja. Jag har ju rätt bra koll på Benfica och har ju varit väldigt kritiska mot dem tidigare år, bland annat förra året där man då liksom överraskade och slog ut Ajax i åttondelen till Champions League och gjorde ändå ett anständigt dubbelmöte mot Liverpool. Jag såg den matchen live där i Lissabon och sådär. Men Benfica har sitt bästa lag sista 10 år skulle jag säga. De har ett sjukt bra lag, de leder ligan, vunnit 5 av 5, de körde över Dynamo Kiev och Midtjylland fullständigt i playoffet och kvalet i Champions League. De har sålt då Darwin Nunes för 80 miljoner pund och gjort riktigt smarta värvningar och skickat bort lite gammalt de hade. Vertonghen försvann, Julian Weigel försvann och någon till, Tarabt försvann. Så de har värvat Bengans favorit från Ajax, David Neres. Eller David Neres. Ja, du är han där. Ja, exakt. Det är fan en tung värvning ju. Och så har de ju även på fönstrets sista dag lånade de in Julian Draxler från PSG. Och han har inte spelat än. Så han kommer ju vara en faktor nu liksom, att göra dem ännu bättre. Utöver det har de ju värvat en vass argentinare som heter Enzo Fernandez som varit sjukt bra. De ser riktigt bra ut helt enkelt. Och tyvärr är det så att oddset har ju gått ner extremt mycket sin oddsläpp, och jag tror att det är många som har liksom klickat ner dem lite oddslöst. Jag är jättesugen på att spela Benfica här. Jag tror de generellt sett är undervärderade mot vad marknaden kommer tycka när alla har sagt sitt. Men nu har inte alla sagt sitt ännu, så att jag kommer avvakta när man spelar dem till kickoff. Jag tror de ska upp. Jag är ganska säker på det. Sett hur mycket de har gått ner redan. Så att ja, det är väl min sammanfattning av matchen helt enkelt. De står nu alltså i, vad har de där på bägen på Unibet? Ja, det är minus 2 even ungefär. Och ja, de körde ju faktiskt över Dynamo Kiev här.
Ja, fullständigt. Och det gjorde de ju faktiskt inte förra året, för de möttes väl förra året de där två? Nej, då det, fick, alltså, det var ju klart sämre lag och det var tränat turbulens och sparkan tränat och in en annan som inte funkar och det var cirkus deluxe och de var avsågade tidigt i ligan. Nu har de ju tagit in Roger Schmidt, PSV. Det verkar vara otroligt harmoniskt i Benfica. De har värvat smart och bra och kompletterar det med Draxler som supervärvning på slutet. Visserligen lån då ett år bara, men det måste vara riktigt bra. Men Benfica är ju ett Champions League-lag ändå. Då måste man ändå säga att de har gjort det bra. I ja, men de är med ofta, så är det ju. Och gör det bra. Ja, de slog ut Ajax förra året. Och slog de inte ut Barcelona också i gruppen? Jo, i gruppspelet. Precis, i gruppspelet. Mm. Det var ju svagt. Barcelona var ju historiskt svaga där på våren. Men ja, så var det ju. Absolut, men ändå väldigt så här, framförallt på hemmaplan var de ju riktigt bra den matchen. Så. Ja, ja. Nej, vi kollar lite, vi väntar, avvaktar lite till streamen imorgon helt enkelt och letar efter ett läge att spela Benfica. Men avslutna, ja, men över 16,5, 1,68 Adam, ser du där? Ja, 1,70 var det innan, men då har det kanske gått ner 2 punkter. Men ja, helt ärligt, alltså, linan ska vara kanske 18-19. Vi går till match nummer 4. Och det är Leipzig mot Shakhtar Donetsk. Och har ni några återigen en sån här riktig lågoddsare, vad har ni för tankar om den här matchen? Först och främst vill jag bara säga att Shakhtar är en spelare i Champions League är ju otroligt imponerande. Mm. Med tanke på vad de har gått igenom de sista 10 åren, dels när deras arena, deras femstjärniga arena som är en av Europas bästa hamnade under rysk ockuperat område och sen då kriget på det några år senare och ändå ser de här i Champions League typ år efter år. Mm. Ja, men verkligen. Nej, det är det verkligen, men jag har ju kikat på Shakhtars eller liksom trupp här nu och det verkar väl som typ alla har lämnat, eller? Det är väl bara ukrainare helt plötsligt. Och någon, han gamle gubben Traoré är väl där, tror jag. Ja, och jag kollar lite eventuella elvor. Det är ju inte en enda brasse som det var tidigare. Så att jag tror det är rätt stökigt för dem att spela i den ligan också. Om man inte är i Ukraina, det ska nog rätt mycket till om att man ska vilja spela i ligan där. Alltså. Mm. Ja, nej precis. De startar väl om den här ligan här och spelar några matcher. Men jag såg väl någonstans, det var Erik Niva som lade ut på Twitter tror jag, att de stack ut efter en stund i matchen när flyglarmet gick. Så att ingen kul situation där. Och det gör väl även att laget såklart kommer bli svagare i den här Champions League. Vet ni var de kommer spela sina hemmamatcher? Nej. Nej, bra fråga faktiskt. Får vi kolla nästa vecka när de spelar hemma helt enkelt. Får kolla upp det. Så att, ja. Nej, jag tycker det är också jättesvårt eftersom det som sagt var, det är väl ett relativt nytt då Shakhtar. Och ja, mot ett bra tyskt lag och det ska väl vara svårt att ta poäng här bara helt enkelt. Ja, alltså på pappret är de ju i alla fall ljusare och sämre än förra säsongen. Mm, mm. Jag tror inte att de orkar i år, men alltså, de spelar i Polen, spelar de matcherna. Ja. Okej. Okay. Så inga riktiga hemmamatcher, alla utlandsproffs i princip borta. Mm. Nej, det blir nog inte roligt det här för Shakhtar. Precis. Och vad säger vi om situationen här för Emil Forsberg? Han får inte spela så mycket, eller? Nej, man är lite överraskad på ett sätt liksom, när man har sett hur bra han kan spela och hur bra han var i EM bland annat och så vidare, att han inte får plats i laget när han var som viktig spelare under en period också, men nej, det finns ingen. Det är däremot Timo Turbo. Han är ju där nu igen. Han gjorde väl typ 7 mål mot något Division 4-lag i cupen såg jag. Och så något strumprullamål där i premiären, men ja. Nej, jag saknar han redan. Alltså, vilken gubbe det är. Ja, det var ju en av mina favoritspelare. Ja, på något sjukt sätt så blev han det för mig med. Alltså, trots att han missade så mycket. Alltså, men det gick ju inte att tycka illa om honom. Men vem petar Forsberg? Det är ju inte han. Det är väl snarare någon mer kantgubbe som petar honom. Den här Hendrix, eller han kanske är för defensiv. Jag vet inte vilken uppställning de kör. Eller Raum, är det han som petar Forsberg? Jag vet, jag skulle inte... Jag,
får man skämmas lite. Men jag skulle inte kunna säga vem det är exakt som petar han är. Men nej, om det är en ungrare ju... då som kanske som Saboschlai eller vet du. Ja, uttala det namnet så får du en glass. Nej, men jag tycker Saboschlai är nog rätt nära. Nej, alltså. Det var långt ifrån tror jag. Saboschlai. ja, nej, hur som helst så alltså, jag tänker väl bara att det blir slakt liksom. Men att spela minus två... Ja, det är lite så här. Det är också en sån här match man vill gärna se liksom hur det är de här liksom ja de är ju organiserade ofta de här, men jag tänker bara på träningen allting måste ju vara helt så där förstört liksom uppladdningen och hur kan man hålla ihop i sånt fotbollslag liksom rent träningsmässigt och matchmässigt och liksom truppmässigt och så där. Nej, jag ser bara att det kommer vara oerhört svårt här liksom att göra bra insatser i Champions League för Shakhtar. Nej, jag tror tyvärr med det. Faktiskt. Jag blir lite småsugen på att spela minuslinan bara på grund av de här faktorerna. Liksom. Mycket spelare borta och sen liksom, hur bra kan de vara nu? Liksom. Mm. Ja, vi avvaktar lite men det är väl den tanke man har nästan. Hyfsat pressade priser också. Ja, det är väldigt pressade priser. Det är minus två då i matchen. Så att nej. Jag säger väl helt enkelt att vi får passa där. Jag ska se vad det var. Vad var det för odds på minus två i treväxthandikappet? 2-0-2. Ah, pass och går till en väldigt intressant match. Paris Saint-Germain mot Juventus. PSG. Ja. Messi. Nyfödd efter att ha varit lite halvtrött ett år. Och sen har vi liksom alltså överlag Neymar och Mbappé och så vidare. Och det är alltid lite stök där. Men vilket lag, Verratti och allt vad de heter. Kör. Nej, men de har ju värvat mycket. De har ju såklart de här tre som sticker ut. Men de har också värvat in lite mindre namnkunnigt gäng för spelare som är på väg uppåt. Liksom, som är unga, som kan bli bra om några år. Jag gillar ju det. Så att de här liksom, de har gått på etablerade namn. Det är helt obegripligt. De värvar typ Draxler, Ander Herrera. Det finns ett par till liksom, i den kategorin som inte riktigt har funkat. Men nej, det känns lite bättre i PSG. Alltså, nya tränaren också verkar haft en bra influens in. De känns mer samspelta förutom att Mbappé då beter sig som en barnung i vissa matcher. Men, ja. De har kastat in ett par sådana gubbar överlag som har varit så här, som inte platsat i halvkassalag i Premier League och sånt, som har bara kommit in helt plötsligt i PSG och ska göra bra ifrån sig. Nej, men nu ser det bra ut. Alltså, Renato Sanchez. Ja, men hela det, alltså hela hur de det är ju inte bara han. Nu var det ju Fabian Ruiz också, va? Och Vitinha också. Och Vitinha. Det är ju tre stycken, det är ju en trio helt brutala mittfältare som de har bara hämtat in nu. Så att, nej, alltså jag ska säga, jag tycker Ramos att det är ändå... Han är tillbaka för att vinna Champions League kanske då? Han är ju det. Jag tycker ju att det enda vettiga vinnarspelet är PSG i år. Mm. Alltså om man ser till oddsen. Du blir slutvinnare? Ja. Jag gillar inte City till så låga odds. Och PSG var väl uppe, jag tror jag fick 7 eller någonting. Alltså det är ju samma sak som alla andra år. Funkar det för PSG så har de ju potential att vara överlägset bäst i världen. Och det finns väl lite tendenser nu ändå till att det funkar. Om vi pratar oddset lite. Den har ju droppat massivt, ska vi säga, sin oddsläpp. Alltså massiv dropp. Ja, vad öppnar den? Jag tror det var typ 2,55-2,60 minus 1,5. Det är lite sådär förra årets PSG som man utgår ifrån lite. Och förra årets Juve kanske. Jag vet inte. Juventus har inte helt imponerat i början på säsongen. Det kan man inte... Nej, de är fruktansvärda. Alltså fruktansvärda. Det är inget jättelag de har, Juventus, först och främst. Och sen så, det är ju inte konstigt med att Danilo spelar mittback. Alltså han är ju en anständig ytterback på den här nivån. Bakom Vlahovic på topp. Och med Pogba då out så är det jävligt tunt. Så är det ju. Fick med sig en poäng nu med nöd och näppe mot Fiorentina. De var ju sämre lag. Klart sämre laget i den här matchen. Ja, de blev helt överkörda. Alltså, det var ju den här målvakten, Perrin. Hemma mot Roma var de också sämre laget. Det är väl massor med matcher nu liksom, som har varit så där. Liksom.
Så att jag vill inne på att det här kan vara en lite smygbomb alltså på minus 1,5 trots att det har droppat mycket då. Men ett liksom ett PSG som lever för de här matcherna måste man ändå säga. De den här franska ligan när de trycker in en 6-7 bollar och har lite kul och gör lite danser vid sidan liksom. Det är sån här FIFA liksom Harlem Globetrotters. Ja, men FIFA 22 liksom var jättekul och sådär. Men det här är ju på riktigt och det här tror jag liksom att det är det här de laddar för och det såg man ju faktiskt. Jag tycker ändå att vad blir det? Allt förutom 20 minuter ungefär i Champions League åttondelen var det till och med mot Real Madrid så var de ju riktigt bra där också. De var ju grymma hemma mot Real Madrid. Vann till slut med sista sparken va? Och sen så var de ju jättebra. De kunde leda med både 2-3-0 där borta mot. Och sen så gjorde de där klassiska PSG när i motgången är det inte lika kul att spela och sen så gör Real Madrid Real Madrid och liksom visar vilka att de är att varför de har alla de här titlarna. Men de var bra och jag tror att det här kommer bli överkörning. Jag tror bara minus 1,5 1,98 smack bara. Mm. Intressant. Jag håller med. Jag tror att det här blir slaktat. Ja. Jag tror inte Juventus kommer över halva plan. Nej, i princip. Sen är det ju alltid det här liksom. Jag tycker även att men de här, det är lite som man säger med Real Madrid och Juve, de gillar de här turneringarna när det är på riktigt och det finns ibland kan de bara höja sig också och spela perfekt försvarsspel i 90 minuter och sen knipa en eller tre poäng. Men jag tror bara att det här kan vara riktigt bra. Trots droppen liksom. Det är alltid jobbigt med de här dropparna liksom. Att man spelar efter droppen. Men jag tror att det fortfarande kan vara bra. Nästa match Sevilla mot Man City. Ja, den här matchen känns lite skevt prisad känner jag spontant. City i det här läget med sitt matchande som de har. Ska de vara så här stora favoriter mot Sevilla som är ändå taktiskt drillade bakåt? Jag tycker att det är ganska intressant pluslina faktiskt. Det är aldrig kul att gå emot City. Men för att det är ju alltid så att det är marginaler emot. Liksom, de kommer föra matchen. De kommer spela sin fotboll. Om bollarna trillar in då kan det stå 0-4 efter liksom, 57 minuter. Så är det ju bara ibland. Sevilla har varit rätt kalla i år hittills. Hade en jättedålig start. Nu pratar jag bara resultatmässigt. Jag har läst några matchreferat och sådär. Bättre på slutet. Men de har haft en tuff säsong än så länge. Och tittar man på elvan så är det mycket föredettingar. Liksom. Det är Klamela, Ivan Rakitic, Fernando på mitten. Navas som ytterback. Alltså det är liksom ett gäng som har passerat bäst före med råge. Men som är ändå såklart fortfarande bra spelare. Men han är ändå duktig coachen där uppe till Goy. Så att, jag vet inte. Han tog väl in dansken nu tror jag va? Tog de inte in han Dolberg? Eller blev det inte klart? Vet ej. Nej, det är det. Och de blev det faktiskt. De förlorade faktiskt borta mot Almeria och sen blev de rätt så överkörda här mot Barça senast. Men jag tycker ändå att kollar ändå mot plusslinan här. Alltså, det kanske bara är fel, men det är i Champions League på hemmaplanen där arenan är inte kul att komma till och det är som du säger, det är spelschema, det är allt möjligt här och Dolberg är där, precis. Jag spelar ingenting just nu, för det är odds just nu plus 1,5 här. Det är lite lågt mot marknaden och så vidare, men jag kollar mot pluslinan. Det gör jag faktiskt ändå. Trots allting. Ska vi nöja oss? Ja, det gör vi, tror jag. Jag har inget lägga på den matchen. Över under marknaden också lurig. Tuff överlina. Men det är samma sak där. Det är liksom att det är i så fall nästan tvärtom man kollar mot här liksom, att man kollar mot under i sådana fall möjligtvis. Kommer det väl rinna iväg bara för att det är så. Haaland är i monsterslag. Men de har ändå liksom City. De är grymma, men det har inte riktigt sådär. Jag menar, krysset mot Newcastle på bortaplan, krysset mot Villa här.
på bortaplan. Det är klart att de är bättre laget i bägge matcherna och kanske ska vinna med två bollar mot Villa. Men det såg inte så jävla imponerande ut, eller? Nej, jag tycker det. Framförallt inte senast. Mm. Nej. Helt klart inte. Sen, jag vet inte, det kan finnas lite underskattning här också. City som såklart har toppchans att gå vidare är in i ett enormt tätt schema med tuffa matcher. Spelar ju mycket tuffare matcher än många andra topplag varje vecka i ligan. Liksom. Mm. Så att, ja, jag vet inte. Jag har inte tagit upp det här åtsett heller, känner jag spontant. Sen som jag orkar spela plus igen kanske jag bara ska skita i matchen. Mm. Nej, jag vill man... Jag är småsugen på att titta på pluslinjen i alla fall, sen får vi se. Vill man skita i matchen, men ändå ett spel som rör City, då tycker jag att City, bästa engelska lag i turneringen, är nice. Jag tror inte att Liverpool har truppbredden för att orka det här i år. Jag tycker redan man ser att det är den här Arthur de värvar in, han kommer inte förändra någonting. Det är ju bara en spelare. City har droppat massivt också, ska säga, sen släpp. Så jag kan tänka mig att den ska studsa upp. Det är nog många random som klickar ner City någon dag innan på early-marknaden som tycker att det är bra för att Haaland är bra och så vidare, som inte riktigt är så oddskänsliga. Det kan nog komma lite syndikatpengar på och lite justeringar på Sevilla här, helt klart. Sen är det ju ganska hög risk att det kommer två lag lika långt och sådär också. Det är ju några engelska lag med. Men jag tänker att City går till final. Och det gör inget annat lag. Nej, inget annat engelskt lag. Det säger vi inför varje år. Och sen så chokar de med någon semifinal. Chokar de liksom, på väg. Ja. Det är faktiskt fascinerande hur uselt egentligen, alltså själva historiken är för City i Champions League. Med tanke på hur bra de är. Och det har gått lite troll ju där också. Det kändes faktiskt för tidigare säsonger, tycker jag att det har känts så. Att då har de fortsatt med självförtroende. Då har det varit extremt små marginaler emot. Och de har fortfarande spelat ett spel och haft självförtroende. Nu så var de rädda City. Pep var rädd för att liksom... det har smugit sig in en sån här, den här, det, någon slags, ungefär som derbyspöket, det Champions League-spöket, livrädda borta mot AM, livrädda mot Real Madrid också, tycker jag liksom. Hemmamatcherna absolut jättebra, men sen liksom, ja. Men det var de väl, kan jag känna, i finalen mot Chelsea året innan där med. Jag tycker inte det. Jag tycker City gjorde en helt okej match. Jag tycker att Chelsea var så fruktansvärt bra den matchen. Kanske. Det var en väldigt bra fotbollsmatch. Jag tycker City, de kanske inte kom till de här supernivåerna som de alltid gjort, som de har gjort. Men det var ändå... Det var inte det här livrädda liksom. Ja, nej. Vi går till nästa match. Celtic mot Real Madrid. Ja. Mästarnas mästare, Real Madrid mot Celtic. Ja, alltså man orkar ju inte en säsong till av det här, alltså, som hände förra året. Nej, jag var inte det. Nu har de ju fått idernas lottning här. Så att det är ju inga problem för dem att gå vidare. Det är det ju inte. De har ju, måste säga att de har ju ersatt otroligt bra. De gör ju bra affärer när de släpper i helt rätt läge och så vidare. Det har de verkligen gjort. Nej, men jag måste säga det att laget ser nästan bättre ut i år än förra året. Exakt vad jag tänkte säga. Det känns ju som att de faktiskt är bättre i år än förra året. Alltså, jag är svårt att köpa att Militao och Rydiger ska vara ett världsklass mittbackspar tillsammans. Rydiger är ju bra, men Militao som mittback, bevisligen har han fungerat, men jag tycker att han borde ändå ha defensiva brister, är känslan. Jag tycker han har gjort många grodor. Men det funkar väl uppenbarligen. Nej, men sen är Alaba och den här uttalar han också. Chutmakey, eller vad heter han? Chutmakey. Ja. Nej, det namnet är svårt. Vi får lägga ner det här med uttalet liksom. Ja. Nej, men jag vet inte riktigt, och jämfört då med de var ju väldigt så där
prissatta som att de inte var så bra förra året. Jag tycker det lever kvar lite i det också. Jag tycker det ska bli intressant att se här, för att det är många som tror att, som säger liksom att jag är liksom, var anti Real Madrid och grejer förra året ungefär, och det var liksom men allt handlar ju om odds och pris och allt vad det är, såklart, hela tiden. Det är ju så vi jobbar. Det handlar inte om känslor för lag eller någonting, utan man försöker värdera lagstyrkan och sen anpassa spelen efter det liksom. Och jag tyckte att generellt sett var ju Real Madrid prissatta. Ja, de var lite övervärderade gentemot prestationerna. Och var det bara hur jag värderade laget, så ska jag säga, hur jag värderade laget. Men du hade rätt där, för det gjorde jag också. Det var bara så. Ja, men så var det bara. Jag skulle ju inte spela ett annorlunda än vad man gjorde. Men den här matchen då, det är 1,61 här borta på Real Madrid mot Celtic. Vad har du på Celtic? Alltså det enda jag har på Celtic är att de har många fina japaner som springer omkring hela tiden. De har hittat en sån liksom... Ja, men de har hittat någon gruva i Japan där de bara hämtar japaner alltså. Ja. Nu är det ju 3-4 stycken. Japanese Connection, vad är det då? Har du... Nej, jag har ingen aning vad det är. Ursäkta mig, min mobil ringer här, jag ska bara stänga av. Ja, nej, men Celtic, alltså jag har bara en 4,50 på att Celtic tar sig vidare här. Ska de... va? Är inte det lite högt eller? Alltså, det blir ju, känns som, två direkt avgörande matcher med Leipzig, eller? Ja. Jag tror inte att Leipzig åker till Skottland och hämtar 3 pinnar hur som helst. Det låter lite smygintressant faktiskt. Ja. Högt odds gillar vi. Ja. Ja. Nej, men det, jag har faktiskt en liten smygpeng på det. Att Celtic tar sig vidare här. Vilken grupp är det? Det här är väl grupp F. Grupp F, ja. Precis. Ja. Varför inte? Varför inte? Det är liksom... 4,50 lät faktiskt ganska högt, tycker jag. Jag vet inte om det är det fortfarande, alltså, men om det är det så tycker jag ändå det är nog lite högt. Alltså. Mm. Och så sätter den här matchen då. För min första tanke var faktiskt pluslinan här på Celtic ändå. Chockerande att gå emot Real Madrid. jag är inte helt sådär helt övertygad. Just det här med att Real Madrid ser faktiskt smyggs spännande ut i år, tycker jag. Men det är som de har fått dåliga starter på ligan många år i rad, men dock inte i år. Bara det är ju en framgång. Nej, i år har de 4 raka, va? Ja. Jag har gjort såna vändningar som de normalt sett kanske gör mer på våren liksom. Det var någon match där började de släppte i mål och sen så var de hur bra som helst liksom och vände sent. Mm. Jag tror jag såg det. Jag såg någon, det var Espanyol match jag såg. Kanske inte var deras allra bästa match. Men lyckades vinna med 3-1 ändå. Nej, jag säger väl ändå lite att det där är så här. Celtic är väl liksom rent värderingsmässigt i alla fall Skottlands bästa lag. Du slog Rangers med 4-0, så att då får man... Ja, precis. Men det var lite olika. Rangers har nu cupfinalen och sådär, om det var semifinal förra året och sådär. Men de är alltid, ja, de har värderat en halvboll bättre i alla fall eller något sånt där brukar det vara. Så att jag tror att Celtic är liksom, utan att ha ett jättekoll på laget så jag tänker väl lite att de kommer kunna göra en del bra, framförallt på hemmaplan, en del bra insatser, och det kanske är möjligt att det blir tuff bortamatch för Real Madrid här. Jag är lite småsugen på pluslinan här, men även här ser man lutar åt pluslinan. Lutar. Sen om pluslinan sitter, då har du spelat. Vad sa du? Sen om pluslinan sitter, då har du spelat liksom. Vi spelar. Plus 1 är 88. Nej, men jag säger då. Plus 1 är 88. Okay. Schmack. Ja. Och sista matchen på tisdagen då, så får ni kolla på onsdagsmagasinet, så kommer det komma ut senare också. Red Bull Salzburg mot Milan. Vi måste säga Red Bull alltså. Jag är trött på Red Bull.
Här känner jag att, förlåt, här känner jag att det är lite högt odds på Milan. Dels har oddset gått upp ganska mycket. Sen, nu ska jag verkligen betona, jag kan inte bedöma alla de här skadorna, men det känns som att det är rejäla frånvarolista i Salzburg. Flera av namnen har varit borta hela säsongen, men de har ju varit bärande tidigare, så att helt optimalt kan inte läget vara, även om de har bra resultat så här långt. Jag tycker Milan känns som att det oddset borde ner lite grann. Det finns väl runt 2,10, va? Jag vet inte vad vi Unibet har just nu, men nej, jag tycker det känns lite högt på Milan. Jag kan nog tänka mig att ta den faktiskt. Alltså jag tycker även över den här matchen. Salzburg har varit över, känns som i... Ja, det är de ju alltid i princip. Konstant. Ja. Men även alltså den spetsen Milan har, som mot Inter där. Leao och Giroud alltså. Giroud gjorde ett riktigt fint mål där. Och Leao är ju sån supermagiker nu liksom. Det är Milan-fansen, de är inte ödmjuka nu. Nej. men det där Leao, alltså, trots att han är portugis, har jag lite, alltså, jag har inte dålig koll på dem, har jag inte, jag har bra koll, men det sägs att han har varit strulig i omklädningsrummet och sådär. Vad är den grejen liksom? Ingen aning. Jag har inte hört det. Men han känns ju lite småkaxig, om vi säger så, på planen. Ja. Så att, det förvånar mig inte om det stökas en del utanför planen också faktiskt. Ja, han är en ung Gareth Bale. Han bara forsar fram och känns otroligt svårstoppad. Mycket power i honom. Ja, verkligen. Ja, men vad säger ni då? Att det är spel redan nu på Milan, eller är det att övern som gäller? 1,77 på övern. Helt okej pris. Jag tänker Milan och över, och så blir det 1-4. Det är en sån jättekul grej att jobba också. Ja. Det kommer släga här på Salzburg under gårdagen. Ja. Milan var nere väl strax över 2 gånger, och så upp till 2,15, och så lite ner nu. Men jag tror fortfarande att det är lite högt. Ja, jag gillar det med. Intressant att se de här Salzburgarna också. Mycket skador säger ni. Och det är ju så här klassiskt lag som många lag tar sina spelare från. De hittar nya gubbar, spelar en offensiv fotboll, och sen så skickas gubbarna vidare. Men den här Sushic till exempel, han är i Kigun och botten, har inte spelat i år. Så det finns sådana spelare som egentligen är bra som inte har spelat i år. Så därför, de har ju funkat okej, men nu blir motståndet ett annat mot vad det är i ligan. Salzburg har alltså 3 gubbar från Mali och alla 3 är skadade. Har de haft något slagsmål utanför plan eller någonting? Mali är sjuka. Ja, det var väldigt alltså. Ja. Nej, men i ligan har de absolut köttat på. Men det gör de väl alltid? Ja, det känns inte som det betyder så supermycket kanske. Liksom. Nej, men då jobbar vi. Jag jobbar över, ni jobbar Milan, och så blir det över. Jag ska jobba över med. Ja, 100%. Bägge två rakt ut bara. Bägge två rakt ut. 0-2 efter 10 minuter. Ja, precis. Så ticka 0-0 i 45 och sen kokar man missade chanser. Grymt allihopa. Då gör vi så att vi avslutar magasinet här. Ni får hänga med oss på streamen och sen kolla in onsdagsmagasinet såklart också. Går vi igenom 8 matcher till. 16 matcher i Champions. Vilken grej, va? Ja. Är det härligt. Kul att det är igång. Ni får lycka till med alla spelen, så håller vi connection, David. Det gör vi. Ha det bra. Hej, hej. Hej, hej.